Så bjóðum við velkomin til FSF Varpi Hesafer og í samband við nýtjunda umferð í betri dældinni tja mannum og disnir þær vera sunnudegi 19. august og þær eru NSU í Skala, HP Súringar, KUI Bestreimur, Vutjingur 07 Vestur og svo AP í Mótur B36. Og gestir Hesafernar eru Einarjú Lansesvenjarn Eli Hense, velkommen til. Takk fyrir það. Men þú hefur ekki verið helt. Arbeidsleiser, jeg sa senaste DNR, to over utidje håpen til utidesten umåter Pålandet som verder i nastun. Og ja, jeg sa en vånbrottna mann, et lanekvar, senast Pålandet, vi spalte imot Pålandet, 2-2, Pålandet jaunar ui 4,5 minutter, hever vånbrottet laks nu. Ja, nu det så nekve det er erfarne, så gjerne. Ja, det var utrolig skuffende at missa sieren ui aller syste løtta. Men jag hade alltså det blev sagt av den och att jag lukas om temiska skutchen och lagt sig för något rum så hade jag vid var och något grejer vid det är det gulla väl och den och spelar vi tappt men så så det spelar vi tappt då ser en funko det ena stige modern en starkare fotbollsjo så det allt kom till allt så vet jag kanske gå där. Og håperen som Eli Hense hever tidsi ut til enda dysten her, det Elias Rasmussen ur Vutjinge, til så annar av Malvernon, hin Karsten Hansen ur Skala. Sen vergespelarne, Johannes Kalse Danielsen KUI, Ari Olsen Skala, Bjarne Petersen B36, Barstall Vartum HP, Olavur Niklasen KUI og Erlindur Magnusson ur B36, hatt så vergespelarne. Og Amine, Betuel Hansen NSUI, Jakob Andreasen KUI, Benjamin Heinsen B36, Dan Søyli HP, Steinbjørn Olsen K och Johannes Bjarstall K och Peter Knudsen NSU, Meinard Eilsson Olsen ur B36 och alla barnen Bayer är Bo Eilsson som spelar för Soringar och så är det Jakob Thompson som lödde ner utlaj över till FH i Osland. Ja, omkrar bröjningar eller någon Eintad Jakobsen så kör vi igen att hon nu han har så akkurat kommit upp på benen kan man säga att det är omkrar B36 när det blir när toucher att det är mot till senaste dist. Ja, undan dist någon mot Finland hade vi avbjøringer, tog at spillere var skatter og var likebannet. Det hadde vi forsovet eisen mot Gjørke og i marsmannen. Ære spillere kom inn og stod seg vel. Nå er det en nødstøvattor, nødstøvattor, og aller fleste spillere tøtjer som har vært i Oengjø landslivsåpen. Hes her underkapelsene. Håkon har tog verre vært langt tøyar skattor og hevur so ikki lutið í landskapin yvir hövur og jar. Og tætt var óheppin og mætti sér knæi og heldur ikki tøkur. Men meinar so kom aftur frá Lagmanna og Bjarni og Erlendur so skeyfrúi. So tær kom við. Tar vi så snakk om Einjoen, så er lotfattelig ofte ikke alltid helt det samme som til A-landslinjen, men Poland skulle ha vært en veldig stor oppgave, men vi gjennom ikke noen i hoa, og hjemme av et kveld tår du som Einjoen-landsvenner er siden nøsten opp mot det? Ja, jeg vet ikke om vi skal begynne ved to. Poland ligger og kappast ved Danmark om første plass, så oppgaven blir ivalesa stor i Lupin, som ligger sånn allig i Polandet. Ta i Poland var her og spalte, så kan det huksast. Så kan det huksast at her har vært helt i at det er kanskje før ikke blod enn så trobel oppgave. Det har funket noe annet suttje. Men om så at vi halte, at vi kunne bare knipse av fingrene og få et ørselet her nede, så skulle vi lykke å stinke fingrene i hjørnet og minnes til hvordan vi skulle få urslit. Og ta vi vid hava mynt okun sjálvara at man ger sjálvarsnar, ta hava vid mølaga. Sjálta mot Pollandi og Udvall. Så at øyliga landslis slitt venjera svær på en kramata, men du plir ofta at komin at average er øyliga tøtningar mykje. Sainas edistin hugsi Finland, det er atter her, average er vidir vi får mal og så er det, men ta mangla det til allar sista Avrik är det här, tar tydningar med en stärkst och nöktivitet som du svarst av Angelans din lötning av männing? Avrik är det som är mest avgörande, du tar sig med fest. Och Avrik ligger bär i strusch hovanon, tog att
og kusses ver og okara før vid og verre enn motstolene. Ta mo vid og skulle vid suja og eia, men ta mestjer ikkje at man ikkje kan få utslitt. Ja, vi har vært partvis nøgte vid nekting. Avrik betyr eisene at hver anstekker spelare klarar av det noen at djeva alt det som man hever og er lydsindra træt. Og om så at det ikke etnast tja ødlån, så fortsetter er lydsindra troplar. Og det ber vi imot til. Storsjoa, men eisene imot til hvordan vi drøyner spela disten og hver man klarar som anstekker. Og her kikker jeg ut en løyde sinter og enda noen møter Finland. Men eisene at vi sammenbører vi til dømes Poland her, da sa vi at da vi følte om mest truster, da skulle vi drøyne skumpen langt frem så vi ikke var klare. Men møter Finland, da løyde vi til å krøste for langt at vi åker egne mål. Og det ble, ja, det ble åker deg av det ene. Ja. Sagt av fotbollsmålet, kjølmande. Eller distren kjønta september nere i Polande, så jeg får kvar for at det ikke kunne gå etter vi tog i distren, men til lengt tog til det. Vi har vært snitt et omferd og bedre deltene til måneden, og omfram til vår tvær distren og Jar Hape vinner 4-1 av Dunkasandi og måte 0-2 Vester, og så vinner på 36-2-1 av KUI. Det merker så at Hape nå 8 sti fremst i FM-strynen. Jag hade snurrat runt där denna undanes ner ljusare elefanten och visst tisch är det. Hape, är det här för en mästare? Nej, det är det inte. Alltså, det är logik för borrösen. Det är 8 om för ett år så för en mästare är det inte. Men himlen hade ett år att säga att här skulle allvarliga skjuta i dansen. Mm. Visst det här inte skulle få guldkronor. Eisen är vi ädlade till kusikappingen här till er färren. Så som Hape hever megna funnet sikrannar i hus. Men eisen da man hikker etter hvordan leggsgreien ser ut fram til kappingar og slåg, så det så løsner at KUI aller helst skal vinna alt, medan Hape kan løyva seg at snava opp til flere ferner. Så til øyne som tøyer på at Hape kan trykja seg godt til merskene, och jag. Men är vuxen och jag behöver vänjer och tar som är runt om och spelar är som inte killa gåor. Att här är inte långt nu i augustmånen. Halta att här är förrmästare. Det är väldigt vertabelt. Så har vi hört omformulera spårningen sin. Gälla nej, vill du ha på förrmästare? Jag tar vant. Så kan man nästan göra. Eller vi får börja vid Otalin och Hapet. Jag spelar hemma av Otalin mot Soringon. Som här var finns järnläge mot på 6-7 för 2 minuter för sjön. Och sista omfär ärgat där ännu så vi lyckas till det sista. Kan detta vara... Alltså man må väl gänga ut för att Hapet kan inte bara spela goda distor. Soringon kan ha präckat detta kunna ärga. Och det här råknades vi att det ger Gundadal söndagen. Men Hapet vinner. Och hemma av Otalin. Möter einon av bottlinon, det var Soringar som inte utlade att ha bjärgat sig. Jag skulle sannolikt bjärga sig till världen och i bästa delarna. Men handan distan är äggvillig osannolikt att ha på snavar. Så det tycker vi simpelthen inte på att det sker. Helt inte att ha på just bara testa en Soringar har fri? Nej. Då tar vi till er oddali. Och tar vi till så grätt oddali. Och Hape hever Brian Haup så hever du øyla negva orsku i Haupen og sjalt om Hape i negvon distun hever veri trust og kanska hever megna akkurat a hala syren heim så megna tar det og det et kjenne fire et vinner ali at hovast av gongru møte så klarar du hala syren heim til sjåan ikke om møvelit att Soren kan kunna få steg. Och öll tror men äckligt och sannolikt så jag tror inte ni vill mina arbetar om att ha befärd trist. KUI, hemma vad du måste bestämma? Det var en affär då vi KUI i Roma tog inte mäknar att vinna i bestämma Klaxvik och det var särskilt den famösa sommarfestivalen som spelade.
Men nu vinner KU rymliga tryggt och hemma vid till moder Ebbestreim. Ebbestreimer har kanske att han är en av fina början. Inte övriga så väl. Kan man ha funktat den där anläggen och i Gundadal här 2-2. Men det har varit sinter långre med den snapsen här hemma. Och ska KU göra sig näkare som helst vänner om att få hamna med en attor. Så är sigur ett krav. Og heima vet litt, sikker vi ikke at det er snavet mot det, men det er greit, det er lukket greit som vi første det. Hvordan vi NSOI skala, det er en grann oppgjør, men altså, Anna-Li er vel favoritter? Ja, NSOI er vel favoritter i her som Disney. Det er alt av Europa-koplosset. Skala ligger i her som det ligger med inn i Ongsagna, og færa som så ångan ved. Men det är väl en distor som Taimon hävar väl att kunna arka grannarna då. Och jag har alltid färg helt skriver om att säga att i sista distorna av sommarstegen så är jag anläggare skala på sig. Skala en så. Lugar vi. Och skala hävar hoppen läggarna till att kunna få en äga vårt rum med en så. Men jag har en så som en luttland favorit. Det har varit en luttig att jag läser nästa distor. Lut att hel vi grannades någon vid Lötchen så har vi ett Wuching mot der 0 Shay Wester. Nu Shay Wester ligger näst men Finko Höstein så en ett la i Oskar och sista veckan Finko där så en annan säger och helt det här Finko center trycker på det och ja det har inte för finns det så speciellt. Ja Wuching går är tälje som nu Shay Wester kanske en av mest över arkitekter är bäst alltså. Och där var finns ju urslut i Sarsbyggjär och i Göta. Men Nullsjövester är i en omedaljär troplare stöv. Tarlidja, här som Tarlidja, attaster. Och till langor väver upp till vannskorporna. Så här är det inte kvilt. Så att heimån. Och Wuchingor ser ut till att det här var öjliga goa gångt. Och skulle ta sig av vänner om Europa-koplosset så är det en sigur mot bottlinjen kräv. Och jag känner mig samfördan om, lika samfördan som om att ha vänner och att ha vänner av Wuchingor. För tröst i, eller åknar sig tröst i mot Norsjövest. Så har vi denna granna uppgör av Arjun mellan AP och B36. AP har nog så ofta alltid klara att spalt hund vid fällen i stora bärkännare i hand kan man nästan säga. Men oj, är kär synder torfrar i utkör AP. Men här till så är B6 helt enkelt framförande. Kanske är det mot att ta med linjen som lite långt ner i anstedhavn. Vad sagt är det grann uppgärna som är där? Ja, gången till AP har varit ser trupel. Sälja det senaste 8-omförande, när det har tappt adlar. Men B6 är kanske att han har en drickva Europa-kupp-fär. Snarare var ju två med fören utvärlden mot Sörengund och så här grundat det här det blev till två janlade och tagit dem mot uppströmmen. Men nu Jarkvall det röst tar sig av allvara och vunn och tvejat mot KU. En serra tydningar mitt sigur för B6 då. Bär ju i strunum för Europa-kupp-lossen men inte minst trunna av att att ha välja kunde göra när vi har på om en vecka i finalen och lögmastäpp. Då är det lojmen där med att Anna kan hända en på 6 och då vinner dysten ut i Arjun. Ja, kanske lugga grejt vet allt som direkt att hindes. Ja, öjliga grej tipping här från Eli Hense i dag. Eli, jag får tacka dig för att du har varit vid här i FSF-arsnån och inte minst gå att ni i Polen och ta det kämst längt. Tack för det. Och FSR-farpen, vi är där att det är tillkommande ungefär.